Nästa. Ett företags vinst i miljoner kronor har ökat enligt tabellen. Så här ser det här. 2009, 10, 11. Vinst 110, 158, 228. Är ökningen linjär eller exponentiell? Om det är linjär, det ska vara samma k-värde överallt. Så om vi tittar på att den har ökat med 48 där, alltså plus 48. Det måste också vara plus 48 där. Så det som ni ser att det är inte 228. Okej, okay? Så det är inte linjär. Det måste ni förstå det. Det måste vara samma ökning. Om det inte är linjär, det måste vara exponentiell. Okej, okay? Så skriver jag här exponentiell. Jag ska exponentiell. Jag ska visa till er redan för er senare med grafen varför det är exponentiell också. För att ja, visa. Ett annat sätt att man kan se är ju K måste vara samma sak som 158 minus 110 är lika med 228. Minus 158. Det måste vara lika allihopa den där. Den här är ju 48 som vi har sagt. Det här är ju 70. Så de är inte lika. Så det är inte linjär. Det måste vara exponentiellt. Okej, B. Hur letar vi? Om ökningen fortsätter på samma sätt, hur stor bör då vinsten vara år 2013? Så vi måste leta efter C. C är ju ursprungsvärde. Därför att vi har exponentiell i är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Så C är ju 110 miljoner kronor. Och sen har vi A. Om vi kan använda det sista värdet här och den första värdet så har vi 228 är lika med 110 multiplicerar med A upphöjt till 2. 2 år är det 2. Tredje år med det 2. Därför vi måste börja hela tiden 0, 1, 2. Okej? Nu har vi, om vi dividerar båda led med 110, så har vi A upphöjt till 2 är lika med 228 dividerat med 110. Om vi tar roten ur till båda, så har vi A är lika ungefär 1,43969693938. Det är den som jag ser i min miniräknare. Så min funktion nu är Y är lika med 110 multiplicerar med 1,43969 igen 38 upphöjt till X. Eller rättare sagt, ni skulle ha skrivit också så här på det här sättet. Om vi kan ta med två där då. 114. Man kan skriva på det här sättet. 110 multiplicerar med 114 genom 55 upphöjt till 0,5x. Det är exakt samma. Okej? Okay? Därför att roten ur är ju 0,5, en halv. Och det här om man förenklar det med 10, med 2 menade jag. Så 110 är 55, 228 är 114. Det går bra. Det här. Eller den här. Det är okej. Okay. Nu ska vi svara på frågan. Så har vi Y är lika med 110 multiplicerat med 114 genom 55 upphöjt till 0,5. Multiplicerar med 2013, så 2012 är 3, 2013 är 4. Där är 4. Så om jag skulle kunna visa till er det där, så jag ska bara förbereda. Så här är jag. Där har vi 110. Multiplicerar med, jag skriver där, 114. Dividerar med 55 upphöjt till
2. Därför att hälften av 4 är 2. Så har vi 472,58. Eller cirka 470 som skrev. De som skrev. Cirka 470 skrev de i facit. Men det är ungefär 572. 472,58 miljoner kronor. Jag har ju lovat att jag skulle visa också hur det är. Jag ska bara förbereda lite. Här, det här är Casio FX9750. Så ni ser det kanske. Om man gör där då. Jag väljer stat. Så skriver jag den som finns där. Alltså 012. 110, 158, 228. Okej. Okay. Som ni ser här, skriver man dem bara. Okej. Okay. Sen gör man en graf. Graf 1 där. Sen ni ser det punkter där. Och sen tar vi kalk. Ni kan välja vad ni vill. Till exempel den där X som ni ser där är ju linjer. Och sen draw, säger den. Så ser ni att den träffar inte riktigt det. Nu ser. Där är det första värdet som vi har. Och om ni. Förlåt igen där. LinkedIn. Så ni ser här. Det börjar med 58 istället. Nej, jag menar 106 istället med 110. Okej. Okay. Mm. Men man kan välja också. Exponentiell här, exp heter den, och så väljer jag med ab upphöjt till x och sen draw, så ser du att den träffar egentligen ännu bättre än den som vi hade innan. Okej. Så det är en av de orsakerna eller bevis varför det är exponentiell.